säga till. MMA-nytt här, dagen innan Superior Challenge 12 i Malmö, och vi står här med mannen som ska utmana för bältet i lätt tungvikt i huvudmatchen, Max Power Nunes. Och hur är läget dagen innan matchen? Tackar, tackar. Det känns jättebra. Brukar köra 84, körde 93 nu, så det var inte alls jobbigt att klara vikten. Så du har kunnat äta lite extra nu då, de här dagarna? Ja, jag har ätit hela veckan. Så att det är det. Humöret är på topp. Fysiken är på topp. Man är inte utmattad eller... Ja, man har inte tagit ut på kroppen helt enkelt. Så det känns jättebra. Så hur känner du för din motståndare Joakim Christensen? Han har ju en ganska stark grappling-bakgrund. Är det den delen som du har mest tränat inför, eller är du beredd för alla delar av fighten? Jag tänker inte något speciellt på hans grappling. Alla matcher, man vet inte vad som händer. Jag tränar allt hela tiden. Och samma sak har gällt för den här matchen, har inte gjort något speciellt. Så att det är samma som vanligt, oavsett vem jag möter. Det senaste match var ju faktiskt nu slutet av mars. Och det blir ganska kort tid emellan de här matcherna. Tycker du om när det är kort tid emellan och du får många matchningar? Ja, jag gillar att vara aktiv. Skulle jag själv välja skulle jag slåss varannan månad. Så att det här är perfekt. Perfekt timing. Och då kommer man inte ifrån matchform, men man är konstant liksom, ja, i form helt enkelt. Så att det känns jätteskönt att få tävla igen så snart efter förra matchen. Du anses ju vara en av de största MMA-lufterna vi har här i Sverige. Och med en vinst här, hur nära tror du att du är ett kontrakt med UFC? Eller är det ens ditt mål? Ja, jag tror nog att alla som tävlar tänker väl på UFC och sådär. Men så att för mig är det bara, jag vill få så mycket erfarenhet som möjligt. Tävla så ofta som möjligt. Och sen när de kommer så är jag mer än redo. Och ja, med vinst här så vi får ju se vad som händer. Vad som händer efter vinsten här liksom. Och vad skulle det innebära för dig att vinna bältet i Superior Challenge? Ja, det skulle betyda jättemycket. Jag ser varje match som... alltså min nästa match är alltid den största matchen. Så att det här är den största matchen för mig just nu. Och ja, det är det vi har tränat för. Och det skulle vara... Ja, allt går precis som det ska liksom. Vad kan fansen förvänta sig från er huvudmatch imorgon? Alltid att jag försöker gå på avslut. Jag är inte en sån som gillar att få massa decisions och att det ska rinna tiden ut. Så spännande som möjligt. Kommer alltid att leta efter ett avslut, så de kan förvänta sig ett avslut. Tackar vi så mycket för intervjun och så lycka till imorgon. Ja, tack så jättemycket. Tackar. Tackar.